igen. Vi börjar med den nyheten, tycker jag. Men det är ju så att vi har några representanter här som ska få presentera sig. Jag tror vi börjar på den sidan. Här har vi några svenska hjältar som åker hela tiden till Ukraina. Berätta vilka ni är, hur det började och lite kort. Hej allihopa, jag heter Ellen-Helena Reynolds och är gynekolog och förlossningsläkare och även medgrundare av organisationen Operation AIDS, Johan Petré. Vi började som en liten droppe i havet egentligen i början på kriget i mars 2022. Efter det så har vi vuxit till ett hav i rörelse och vi kommer inte ge oss förrän det här kriget är över. Vi kommer fortsätta vara på plats. Vi har basalt sysslat med basal humanitär hjälp första året, men nu har vi gått över till tre större projekt. De projekten är dels ett ambulansprojekt med sjukvård, och sen har vi ett återuppbyggnadsprojekt och ett projekt som handlar om kvinnor och mental hälsa som vi kör igång i höst. Och idag har vi med oss faktiskt vår sjukvårdare Jena som har kommit från Ukraina. Hon jobbar och räddar liv i en av våra ambulanser. Och så har vi Slava som är vår fältansvariga som sitter här, som vi har kunnat ta ut ur Ukraina för att han ska kunna komma hit och vara med och också visa det här är vi som jobbar tillsammans med oss på Operation AIDS. Så det var lite om oss, och jag vill bara säga också att människor i Ukraina fortsätter att inspirera mig dagligen, och det får oss att fortsätta kämpa. Vi kommer fortsätta att vara på plats och välkomna alla initiativ och alla kontakter som vill jobba med oss. Tack. Tack snälla, och vi går vidare. Vi har en gotländsk representant också på scenen. Tack så mycket. Sofia Hoas heter jag, är ordförande för föreningen Svenskbyborna, och vi har ju en väldigt lång kontakt med Ukraina ända sedan 1782 när svenskar grundade gammal Svenskby. Och sedan 2010 är jag ordförande i föreningen, och sedan 2014 så har vi hjälparbete nere i gammal Svenskby i form av demokratiarbete, för att gammal Svenskby är också vänort med Region Gotland. Sen kriget började 2014 så har vi jobbat extra hårt, framförallt med demokratiarbetet där nere, haft mycket kontakt med byborna i Gammal Svenskby. Gammal Svenskby ligger vid Dnipros strand i Chersons distrikt, Berislavs distrikt, och har sedan i november ligger i frontzonen också. Så nu har vi intensifierat vårt arbete och jobbar med det humanitära. Framförallt att se till att stötta så mycket vi kan. Och vi utgår helt och hållet ifrån bybornas behov. För det är oerhört viktigt att vi gör det här tillsammans. Nu har vi väldigt väl upparbetade kontakter ända sedan 1990-talet. Så vi har också en otroligt nära relation med oss sedan tidigare. Vilket gör det oerhört viktigt att få ut vad de verkligen behöver. Att allting är behovspasset. Sen kriget bröt ut 2022 så har vi också rapporterat dagligen ifrån Gammal Svenskby vad som händer. Och det här har också blivit väldigt viktigt för dels för byborna själva. Det var något jag lovade Lilja Malmas, att vi skulle berätta vad som faktiskt händer i Ukraina. Och det löftet har vi hållit, och det har också blivit viktigt för svenskarna som har fått en relation ner till Gammal Svenskby. Jag tror det är viktigt i hjälparbete att man har hjälp från människa till människa. Tack. Och vi har en tredje representant. Berätta, vem är du? Hej allihopa, Pavlo Melnik heter jag. Jag är ordförande i Ukrainska föreningen Östergötland. Framförallt vill jag tacka alla arrangörerna av denna panel. Tack för inbjudan. Vi är en IEL-föreningen som startades i mars 2022 med anledning av Rysslands fullskaliga invasion. Och vi startade vår förening i Linköping, men vi arbetar i hela Östergötland. Vi är en ideell förening av ukrainare, för ukrainare. Från början var det många svenskar som ville engagera sig i vår verksamhet, och nu består vår styrelse av en blandning av svenskar och ukrainare. Vi är ungefär 30 volontärer i hela föreningen. Och i stort sett vill vi bevara vår ukrainska nationella identitet i den ramen av multikulturella svenska samhället. Och
hjälpa ukrainare som är kvar i Ukraina och de som kommer hit till Sverige och till Östergötland på många olika sätt. Vi har två lokaler i Linköping tack vare Sankors fastigheter och ett privat initiativ där vi sedan mars 2022 anordnar språkcafé, informationsmöten med lokala myndigheter och lokala organisationer och aktiviteter för barn. Barnen från Ukraina är fråntagna en normal uppväxt och vi gör allt vi kan för att sprida glädjen till dem. Förra året hade vi två barnläger. I somras så var det 3 veckor och cirka 50 barn. Och i höstas upp till 30 barn en vecka på barnlägret. Nu har vi en pågående målarkurs för ukrainska barn. Vi har också anordnat olika kulturevenemang, bland annat fotoutställningen i slutet av maj av ukrainska militära fotografer. Vi har ett välgörenhetscentrum där vi delar ut saker till ukrainska flyktingar. Dit kommer folk från hela Östergötland och kan välja det som behövs mest. Våra volontärer räcker tyvärr inte till och svenska staten måste ta sitt ansvar också. De gör det delvis, men vi hoppas att det enorma hjälpen och stödet som svenska staten ger vår ukrainska stat kan vara proportionell till hjälpen till ukrainska flyktingar också. Vi samarbetar med flera olika privatpersoner, lokala organisationer och på ett nationellt plan. Och det är så otroligt att det finns så många civila initiativ som vill stödja vårt ukrainska folk. Och jag tackar er för detta. Tack så mycket. Tack för det. Det är ju fantastiskt att se både det engagemang som det svenska civilsamhället har visat sedan starten för den fullskaliga invasionen. Men det är också så, och det här har vi ju en lång, som ni vet, lång tradition i Sverige med föreningar, med civilsamhälle. Vi har ett skyddat civilsamhälle i Sverige. Jag har ju jobbat en del med olika länder i Östeuropa och det är ju inte så överallt. Har det varit lätt i Ukraina att få igång lokala initiativ, organisationer och så? För jag vet att situationen där har ju inte varit samma som i till exempel Belarus som jag har jobbat med, där man har krossat civilsamhället. Men det är ändå så att i en krissituation, det är jag lite nyfiken på, men ni har väl alla kontakter där. Vi kan gå den här ordningen som vi gjorde, fortsätta den här ordningen. Berätta gärna vad ni har, hur ni, de kontakter ni har i Ukraina, hur de har reagerat och ja, vad ni ser liksom. Alltså Ukraina var ju ett väldigt, kan man säga, sargat land redan innan. De hade inte ett robust sjukvårdssystem till exempel. Så att när kriget bröt ut så var man inte beredd på det. Och det var redan korruption som var ett problem till exempel i landet. Så att de här volontära ideella krafterna, de var helt absolut nödvändiga. Och de har gjort en enorm skillnad i landet. Utan de hade många fler människor dött och människor hade haft det mycket, mycket sämre. Så att på något sätt så gick människor ihop och verkligen, verkligen gjorde en kraftansträngning utan dess like. Men med det sagt så är det viktigt att veta att det här har ett pris. För att många av de här ideella organisationerna och människorna som då gav sig in och skulle ersätta den kompetensen och det robusta systemet som redan finns, liksom, men borde finnas i ett land, de är ju till exempel helt slut och har en lång väg att gå i att rehabilitera sig själv mentalt psykiskt, för att de har ju varit med och sett så mycket som de egentligen inte har utbildning för eller erfarenhet. Så att ja, så ser verkligheten ut där. Men det är ett engagemang utan dess like av bara vanliga privata initiativ som har liksom... Ja, vi ser ju oss själva som det privata initiativet som egentligen hade ett annat yrke innan vi startade förra året i mars. Och det privata initiativet från Sverige har varit helt fantastiskt. Vi har flertal olika organisationer som har vuxit som gräsrotsrörelser som nu har kört hårt och donationerna börjar faktiskt sina.
Vi behöver jobba ännu mer för att få in donationer och fortsätta att, och det gör att vi kommer att orka ännu mer att arbeta framåt. Och ja, nu hade ju ni redan en väl etablerad förening. Det är ju fantastiskt att läsa om svenskbyborna och även där, liksom, hela historien i Sverige och så vidare. Men hur ser det ut på andra sidan då? Jag vet ju att många har flytt också nu från Smivka och den här området, särskilt sen, ja, både innan bombningarna startade, men också hur ser det ut där? Finns det några föreningar i svensk by, gammal svensk by? Det finns en kyrkoförening sedan tidigare som Nina Knutas, som är en hjältinna för mig. Hon kämpar hårt varje dag. Hon har inte lämnat byn mer än några få dagar. Hon vill vara där hela tiden. Hon driver då kyrkan och har varit van med det. Att jobba väldigt mycket med barnen i gamla Svensby. Men också med humanitär hjälp för sig själv, så att säga. Så vi har hittat ett fantastiskt samarbete nu också. Det är också hon som har kallat upp ärmarna och har ett stort gäng omkring sig som har kallat upp ärmarna i den här krissituationen som har varit nu då. Så det märker man att det är starkt. Men sen har vi också jobbet med att få till fler föreningar, att bygga tillit mellan byborna själva och tillit till oss också. Det är det vi har kunnat bygga upp de här senaste åren då. Så det finns en väldigt tillit att vi litar på varandra, vilket är oerhört viktigt på personnivå. Och det sprider sig också då. Och börjar man ha en metod och ett system så funkar det väldigt bra. Så nu har vi en stark grupp, mest med kvinnor och ett par av männen i Ingmar Svensby. Men så har vi också byggt upp en organisation i Krivirich som är utanför frontzonen. Där vi också har en grupp som jobbar tillsammans som fungerar också bra. Och det är någonting som, tror jag, som har växt upp, för att när det blir kris, då måste man gå ihop, man måste hjälpas åt, man måste lägga gammalt bakom sig också. Och det är fantastiskt att se det engagemang och den otroligt de är så modiga, de är så otroligt modiga och kämpa tillsammans. Jag har nog gråtit mer än vad de har gjort ibland. För de bara bitar ihop och säger, nu kör vi. Det är inget det att gråta, men nu kämpar vi. Nu ska vi bara klara av det här. Så jag beundrar dem mycket i deras samarbetsförmåga. Vill du kommentera också? Du, varifrån i Ukraina kommer du? Berätta lite. Du har varit kanske lite längre i Sverige. Nej, jag har varit i Sverige i 4 år. Ja. Men har du kvar kontakter till hemorten? Ja, det har jag. Och min stad är fortfarande ockuperat. Det ockuperades av Ryssland 2014. Jag kommer från östra Ukraina, från Donetsk. Och jag lämnade Ukraina 2016 för att göra mina studier utomlands. Först i Kina och sen kom jag hit för att doktorera. Så jag har en lite annorlunda historia. Men jag har jättemånga kontakter i Ukraina. Fortfarande mina vänner, bland annat i den ukrainska armén. Andra som var engagerade i volontärrörelserna, i civila organisationer i Ukraina, som jag pratar nästan varje dag med. För mig är det första möjlighet att vara i en förening i Sverige, och jag fick inspiration av civilsamhället här, det svenska civilsamhället. Jag tror att det är något alla kan lära sig av er. Det är något jag lärde mig av er. Hur snabbt ni reagerade, privat initiativ och svenska medborgare. Hur det är så himla hedervärt och osjälviskt och inspirerande när ni vill lämna sin bekväma liv här i Sverige och åka till ett land i krig för att göra det rätta, för att försvara de demokratiska principerna och hjälpa vårt ukrainska folk att överleva det folkmordiga kriget som Ryssland gör.
Det var någon som vi pratade om det här på förmiddagen för andra gången. Du beskriver, du kommer ifrån att man först flyttade från östra Ukraina. Och det är ju faktiskt så att en hel del som har kommit till Sverige, ett krig som vi tyvärr lite grann glömde bort i Sverige, hela i Sverige, västvärlden valde att inte se det förrän det verkligen blev. Nu vet jag att man hade OSSC där, alltså den europeiska organisationen för fred och säkerhet, men jag menar lite grann allmänheten i våra länder. Alltså det är självklart att man ju varit medveten om på ett europeiskt plan och så att det här händer där, men man, ni måste ha känt er lite bortglömda ändå, därför att det där, det var inte ens en frusen konflikt, utan det var ju faktiskt ett pågående krig. Det var ett pågående krig där många ukrainska civila mördades. Ja, ungefär 15 000. Och sen flydde man internt och sen har man igen fått fly då till Sverige i många fall, eller förstås till andra länder också. Och det är vad det betyder för människor att få liksom undanryckt tillvaron en gång till. Det är ju... När det gäller, du tog ju upp förut också hur vi tar hand om flyktingarna i Sverige och hur vi, vad de har för villkor och hur vi också, det pratade vi också om på det här seminariet på förmiddagen, att vi måste tänka lite framåt, de som vill åka tillbaka, hur ska de förberedas, vad kan man lära dem, vad kan de lära oss, som du sa, och ja, vi måste snart så kommer vi verkligen ha anledning att tänka på mer än bomber och luftvärnssystem och allt det här som är så viktigt just nu. Men snart är det faktiskt mer viktigt med återuppbyggande och åka tillbaka och så vidare. Men jag tänkte vi kan ta en hur ni har gjort av er i projekt lite grann, för att jag förstår, jag har ju också kontakt med andra föreningar som har haft akut humanitär hjälp, även de som jag jobbar med mitt dagliga. Men snart så är det ju faktiskt dags att tänka framåt. Och hur ser ni, hur er organisation och hur era kontaktorganisationer där och så vidare, hur ska det se ut efter segern? Efter segern, och som sagt, det kommer bli en seger. Ja, det är klart det kommer att bli. Så kommer det krävas en lång tid av hjälp från oss alla. Och det är därför det är så viktigt att vi redan nu är där under det här skedet. För att det tar tid att lära sig hur ska vi hjälpa och vad för typ av hjälp behövs. Och vad vi där för Operation Aid har bestämt sig för att satsa på områden som just har att göra med en kooperation egentligen av det akuta just nu och sen det som följer. Och därför satsar vi på just sjukvården. Den är ju rammad utan dess like. Det förstår ni själva. När i krig så blir folk skadade. Resurser tas från civila sjukvården, omformas till militära. Specialistkompetens har försvunnit ut ur landet. Kvinnor, som ni vet, är mycket sjuksköterskor, barnmorskor är ju kvinnor, har ju flytt landet. Det brister mycket där. Och sen tänker vi att vi vill vara med i biten som kommer handla om återuppbyggnad. För att återuppbyggnad, det kommer behövas utan dess like. Världsbanken har ju gått ut med siffror på 350 miljarder som visar på helt förstörd infrastruktur, sjukhus, tusentals sjukhus och vårdinrättningar, bland annat skolor och så vidare har förstörts, och det pågår fortfarande. Det kommer bli mycket högre siffror än så. Och dessa siffror kan vara svåra att ta in, det förstår jag, men mer än någonsin behöver man då börja samarbeta redan nu med myndigheter, med beslutsfattare, med andra länder för att kunna planera hur ska vi göra med återuppbyggnaden. Och vi vill vara en del av det, och vi har redan nu tagit kontakt med företag, till exempel byggfirmor, som vi vill jobba ihop med. Och det sista punkten som jag tog upp även tidigare var ju mental hälsa. Det här folket har drabbats något extremt av psykologisk stress. Kvinnor går inte till läkaren, de missar sina undersökningar. De prioriterar bort det på grund av att de måste vara med sitt barn som inte har skola, för det är stängt. Hela det där systemet kommer såklart behöva stöd, och där vill vi vara med. Och då menar jag till exempel öppnandet av mobila kliniker så vi kommer ut till de här människorna som själva inte kan ta sig på plats. Öppna kvinnocenter där vi kan samtala med kvinnorna i grupp. Sånt här tror jag kommer behövas, och vi vill vara med på det. Det låter ju fantastiskt. Och jag har inte siffran i huvudet hur många sjukvårdsinrättningar som har förstörts, men det finns en siffra, och det handlar ju om
Det är över 1000. Och det är ju, alltså Ryssland är en terroriststat och de har riktat in sig på sjukvårdsinrättningar, skolor och den typen av inrättningar för att förstöra infrastrukturen. Det är ju, och det är ett krigsbrott. Det ska de ju dömas för. Men det kommer ju då, men det enda som, det finns ingenting positivt med det alls. Men vi har en, det finns en möjlighet i att bygga tillbaks, bygga build back better som det heter på engelska. Att bygga upp ännu bättre och ända mer ändamålsenligt. Och det tror jag att kanske också Sofia har några synpunkter. Du vill säga någonting? Ja, varsågod Aljona! Ja, nej, men jag ville bara understryka det här att vi pratar idag om civilsamhället och det är väldigt viktigt också att involvera civilsamhället i Ukraina i den här återuppbyggnaden. Att det blir en otroligt viktig aspekt att det här blir verkligen build back better och att det tar hänsyn till lokalbefolkningens behov och allt det där som Ellen lyfter fram. En av mina samarbetspartner har myntat uttrycket fair recovery, vilket är rättvis återuppbyggnad, vilket också är ganska bra faktiskt. Och det, du sa någonting om donationer förut och det har ju varit en enorm givarvilja, det kanske du också vill säga någonting om Sofia, från svenska allmänheten, men det har mattats av lite så att jag tror att vi alla som är inblandade ska gå ut och samla in mer pengar här efter, i alla fall efter sommaren, för det är dags nu, vi måste fylla på lite i kassorna. Men Sofia, ni har fått mycket också stöd, eller hur? Och om vi börjar prata med återuppbyggnad så är det att vi tänker väldigt mycket på också. Och just nu, för oss är det väldigt viktigt att vi bygger det från människa till människa. Att vi måste utgå från deras behov, vad de behöver. Och att Smijevka igen kan bli en attraktiv by att flytta tillbaka till. Stor risk att många från landsbygden kommer försvinner för att det är så otroligt stort steg att återuppbygga allting. Men just därför måste vi bygga det som sagt bättre. Se till att det finns fiber, att man kan få ut ungdomarna att bli kvar. Precis som vi har här på Gotland också, att man har möjlighet att kunna vara ute i byarna också. Bra elektricitet är ju någonting Gotland vet om. Ja, precis. Och bra infrastruktur överhuvudtaget i hela landet. Och jag tror också att man behöver bygga i små celler och hitta vad som, vilka metoder som funkar och att man helt enkelt utgår från behoven och sen hitta områden. Region Gotland är ju vänort då med Smijevka och vi tänker då att vi vill hjälpa till i Bergslavs distrikt som ungefär lika stort som 60 000 invånare, att man liksom tillsammans hittar bra lösningar och hur vi kan stötta. Det gäller också det ekonomiska, att kunna ta hand om pengar. Om det kommer pengar utifrån så måste man också i Ukraina klara att ta emot dem för att det ska bli ett långsiktigt samarbete framåt. Precis det vi var inne på, att långsiktigt nu hjälper så kommer det också långsiktigt behövas hjälp. Inte bara en snabb marschplan så är det klart, utan det kommer behövas byggas upp klokt och långsamt. Och det man kallar för att man hjälp till självhjälp också, att man får igång verksamheter som kan bli självbärande och så. Det är ju nästan allt bistånd som Sverige ger, även tidigare, inte bara till Ukraina, går ju ut på att det ska liksom bli självbärande. Så det är inte frågan om att vi ska ha svenska skattemedel som går till Ukraina i hundratals år. Det handlar ju om att få igång det igen, samhället. Och det, jag måste säga, jag tvivlar inte en sekund på att ukrainarna kommer att greja det, ärligt talat. Och det är precis det vi har jobbat med i det demokratiprojektet. Det är ju att utveckla jordbruk och kulturarvsturism då, har vi jobbat med i Gamla Svensby. För att de ska hitta näringar som gör att man kan bo kvar, att man kan utveckla och leva på. Och det finns ju paralleller till Gotland. Jag menar, det kanske så här när det är så mycket turister, då tänker man inte på att Gotland räknas ibland som glesbygd, men det är ju faktiskt så också med transporter och så. Jag tycker inte det är så glesbygd, men det är liksom så. Ja, har du några kommentarer om det långsiktiga framförallt? Jag skulle, vi på Ukrainska föreningen i Storutland håller med det som Alona sa om att det ukrainska civilsamhället och svenska, vi vill se dem samarbeta i framtiden vidare, precis som vi samarbetar nu. Det finns många civila initiativ i Ukraina, utbildningsinitiativ för våra veteraner, för att involvera dem i statsbyggnaden och återuppbyggande av Ukraina.
som både svenska civilsamhället och svenska staten kan hjälpa till med, till exempel. Och många andra initiativ. Och en sak som vi ska finansiera det här med, det är ju att vi ska ta alla pengar som vi får tag i. Men det får vi försöka lösa juridiskt, men det är ju ett sätt. Jag tänkte fråga dig också, eftersom du själv är från Ukraina och har kontakt med många ukrainska flyktingar. Vad tror du? Kommer många att vilja åka tillbaka? Vad kommer det att krävas för att man ska kunna åka tillbaka? Vad tror du själv? Eller kommer vi att bli, liksom få ha alla den här ukrainska erfarenheten här i Sverige kvar? Det är faktiskt någon, de bidrar med någonting här också. Så det är inte så jag menar. Men vad tror du? Om du skulle mellan tummen och pekfingret säga hur stor del kommer det att vilja åka tillbaka idag? Ja. När jag tittar på de cirka 200 familjer i Östergötland, de ukrainska familjer vi har kontakt med, så det kanske hälften. Det beror på många olika saker. Ja. Det beror på om de har någonstans att återkomma till. Precis. Tyvärr är det många från östra Ukraina som inte har det längre. Och sen är det också vissa som förlorade någon i Ukraina. Och det inte finns längre släktingar där för att återkomma till. Så hälften enligt det jag upplevt i läget. Aljona, du är i Stockholm med flyktingarna. Har du samma uppfattning? Det har faktiskt kommit nyligen en undersökning som svenska regeringen har beställt med siffror på hur många som vill stanna. Och det är ganska höga siffror samtidigt som vill stanna just nu i alla fall. Samtidigt som det är ganska många som inte vet eller har svårt att svara just nu, just för att det är ett pågående krig. Så jag tänker att när ukrainska flyktingar är här så kan man se dem som möjlig investering också för svenska staten, att de kan vara i framtiden bärare av svenska värderingar och kulturen, som om också ukrainska staten kommer att skapa förutsättningar för dem att komma tillbaka, kommer kunna knyta band mellan våra länder. Absolut, och det är ju ingen ny företeelse. Det kan man titta på de flyktingvågor vi har haft i Sverige sen, om vi tar en närtid sen 60-talet, så är det många flyktingar som har återvänt till länder som Chile eller andra länder. Jag kommer ihåg att jag hörde ett radioprogram om flyktingar som återvände till Uruguay och sa att ja, men nu måste vi ändra på vårt postsystem här, och med inspiration från Sverige. Och det är ju mycket sånt. Nu är det inte så att Sverige är bäst på allting, och det pratar vi också om på förmiddagen. Och ni nämnde ju det, hur fantastiska ukrainarna var på att lösa alla de flest många av problemen som uppstår. De är ju ett föredöme för oss, och nu kanske vi skickar dit folk som hjälper dem och visar hur vi gör i Sverige. Vi kommer sen att ha många, många, många kurser i hur man gjorde i Ukraina för att klara det här. Och vi ska ju bara nämna en sån sak som civilförsvar och beredskap och för vi är nog lite aningslösa när det gäller det. Jag vet till exempel att Sverige inte längre har så särskilt mycket skyddsrum. Det verkar ju vara en bra grej att ha. Så. Men jag hoppas i och för sig på en framtid där vi kanske har en annan typ av situation i världen. Men den ser inte ut att komma så jättesnabbt. Så att det är nog bra om vi har lite beredskap. Ja, vi har inte jättemycket tid för. Jag tänkte vi skulle avsluta med att gå en runda och prata lite grann om vad ni tycker är det absolut viktigaste som behövs just nu, och vad man skulle kunna ställa för krav gentemot. Vi är ju på gång en ny strategi från regeringen och Sida inblandad och så. Och då skulle jag vilja höra, har ni något, om ni får nämna sig två, tre grejer som ni vill framföra, så ska vi framföra det. Jag tror att man är närvarande i landet och är där ett tag för att förstå hur det fungerar, tror jag är jätteviktigt, så att inte pengar hamnar fel. Det tycker jag är superviktigt, framförallt för en organisation, att vara på plats och se behoven. Vad är behoven den här veckan? Vi har ju förflyttat oss från att köra in vinterkläder till att nu styra om till ambulansverksamhet bland annat, för att satsa alla pengar och de donerade pengarna på rätt plats.
Så att det är jätteviktigt att se just den här veckan, vad är det viktiga just nu? Och det har vi som en liten organisation väldigt bra möjlighet till att göra och svänga om, skulle jag säga. Ja, så du nämnde Sida, och de jobbar ju i många länder, och det gör ju, det är bra på ett sätt, men det är också en, de har sitt väldigt långsamma sätt att jobba, och det är mycket beslutsvägar, långa beslutsvägar. Det är väl det som skiljer oss mot en stor organ som dem, att vi är mer snabbfotade. Vi flyttar fram våra positioner utifrån behov. Men som sagt, alltså, vi vad Sida bör, tycker vi, när vi diskuterar med dem också och säger att det är precis som du sa också, närvaron. De har till exempel 2 representanter i Kiev som är svenskar just nu. Det är allt för lite. De behöver också ställa om från ett gammalt arbetssätt. De har jobbat på ett gammalt sätt som de inte liksom, de måste tänka nytt nu. För att ett sånt krig och det vi har varit med om nu, det är ändå ganska nytt och nära oss. Och då vill man att de också ska faktiskt agera annorlunda. Så tänker jag. Och sen också, våran succé har ju varit att vi har visat varje vecka, varje dag, vad vi gör på sociala medier. Vi har använt sociala medier för att visa våra donatörer att era pengar hamnar på rätt plats. Och det är någonting som vi också vill visa andra, att så här kan man faktiskt göra. För det blir en... Det vet jag även från det jag jobbar med, att det är otroligt viktigt att berätta om vad som händer och vad man gör. För det är det som gör att folk också får förtroende. Och det är mycket snack i Sverige om att biståndet är så, det går till fel ställen och så vidare. Jag ska tala om en sak som jobbar med biståndsprojekt i Sida som tar tid. För övrigt är de mycket smidigare än EU, kan jag berätta. Men det är en annan sak. Men det är oerhört kontrollerat. Och det är väldigt mycket revisioner och så vidare. Så att man ska inte ta det här liksom lite populistiska, att det är så mycket bistånd som går till fel ställen. För det är väldigt genomtänkt och väldigt noggrant. Och ibland är det som tar tid. Men det här med att civilsamhället ska vara inblandat. Att det inte bara är att skicka pengar för att bygga nya hus. Det tycker jag är faktiskt viktigt. Men Sofia, har du några kommentarer till det? Vad skulle du vilja att svenska regeringen och Sida tänker på framöver? Jag tror att det vi kan stötta, eller det, jag tror det är viktigt att bygga från region till region, att vi är ganska små från människa till människa, så att det blir på riktigt, att man bygger upp piloter och ser vilka metoder som funkar. Och det vi ska, så man ska utgå från behoven, vad Ukraina själva vill och behöver ha. Och i rätt ordning, precis som Operation Ilva innebär också, med sjukvård, skola, barnen, det traumatiserade. Man måste jobba med människorna samtidigt som man ska bygga infrastrukturen. Och det är regering, alltså pengar från Sida, och att man då stöttar både civilsamhället men också regioner, från region till region. Och där tror jag att man skulle ha som faddrar, att man jobbar med små organisationer och innefattar civilsamhället, både de här från Sverige som vill ner och hjälpa till, men också att sätta igång det arbetet där nere och utnyttja den kraft och vilja som finns där. För det gäller ju också att orka nu tänka långsiktigt framåt när man börjar bygga, så man bygger det rätt. Och jag är också själv som kultur, jag jobbar på Gotlands museum också, och det här också med att bevara kulturarv och den identiteten som är i, det är också oerhört viktigt. Och det måste man göra först. Det är så lätt att kulturen kommer sist, men det är otroligt viktigt att behålla den här identiteten och den styrka som man har byggt, vilket Ukraina har varit fantastiskt duktiga på. Jag tänkte säga det. Hur många nya sånger och hur mycket ny musik och hur mycket har vi lärt oss om broderade mönster och allt annat. Och det är ju extra viktigt förstås för Ukraina som har blivit så, alltså eftersom kulturen där har varit undertryckt så länge av Moskva. Det är ju inte något nytt. Det har ju hållit på många 100 år och vi vet ju nu. Och det visar ju hur viktigt det är. Vi i Sverige tar våran hemslöjd för given. Det är något man gör på fritiden om man har lust. Man är inte förbjuden att göra det liksom. Så det tror jag är väldigt viktigt för identiteten, att man jobbar med alla delarna samtidigt och tänka långsiktigt, och att vi stöttar med det vi är bäst på härifrån då. Och det kan också vara det med metodutvecklingar, hur man tar emot pengar, transparens och sådana saker, att vi kan stötta med hur man jobbar med sådana frågor.
Ja, det finns ju metoder för att motverka korruption som går att använda i alla länder faktiskt. Och det tror jag vi kommer att... Och det kommer väldigt viktigt för den långsiktiga uppbyggnaden. Så vi inte tar stopp för att man känner att det här funkar inte. Vill du säga någonting också om hur, vad skulle du vilja att regeringen och Sida och svenska myndigheter gör? Ja, framförallt för att lita på sådana civila initiativ och organisationer som bevisat att de hjälper enormt. Det är det jag vill först. Men vad gäller de ukrainare som är här, som måste stanna här i Sverige, som kommer hit från Ukraina. Så att, det finns många som kan förbättras. Och vi försöker kommunicera. Till exempel dagersättningen. Dagersättningen. Det går jättelångsamt för att kunna anpassa sig till livet i Sverige med max 71 kronor om dagen. Det gör vårt arbete mycket svårare för att komma till vår lokal, för att delta i våra demonstrationer, för att delta i språkcafé och för att få nödvändigheter i vårt välgörenhetscentrum. Så måste de komma dit, de måste ta en buss. Och det kostar nästan hela dagersättningen för en person. Så, det är tack vare privat initiativ av svenska medborgare som ibland köper bussbiljetter till våra flyktingar. Så kan de få delta i alla våra aktiviteter. Så det är en sak. Aljona? Först vill jag säga att det är fantastiskt att regeringen äntligen tar fram Ukraina-strategin. Väldigt viktigt, och vill hålla med det som redan sagts, det här att man måste ta hänsyn till civila samhället, att jobba decentraliserat, kanske lite större enheter också som regioner eller kommuner och Hromadas, men också ta hänsyn till Ukrainas tydliga ambitioner till europeiska integrationen och även viljan att ingå i NATO också, så att ta hänsyn till alla aspekter. Så att vi vill också. Får jag bara säga ett ord också. Vi har några svenska volontärer som har varit i Ukraina här i flera månader. Det här är våra riktiga svenska hjältar som står här. Okay. Sitter ner. Vi kan väl, jag tror att den här scenen ska användas till någonting annat ganska snart, så vi ska om en kvart. Ja, men då har vi tid. Men det är ju, vi kan ju prata efteråt också, och då kan ju, är det någon i publiken som vill ställa en fråga kanske? Ja, in English maybe. På svenska. Du är så duktig. Ja. Anastas Sibylenko heter jag, och jag är ukrainsk flykting här på Gotland och volontär också. Jag representerar en volontärsgrupp som heter Klinte Volontär, för att det finns boende i Klintehamn, flyktingsboende. Och min fråga är, du vet, ni alla vet att 16 juni vi hade explosion av Novokachomka fördämning. Och min fråga är, vad varje organisationer som finns här just nu kan göra någonting. Jag förstår att det finns organisationer som stöder mer ukrainare precis i Ukraina, eller organisationer som stöder ukrainare just nu här i Sverige. Men varje stöd är jätteviktigt, så min fråga är vad man kan göra just nu. Novokachovka-dammen, är det något som ni har berörts av eller? Ja, det jag ville säga. Alltså, vårt team var på plats när det hände och vi var en av de första på plats. Vill du säga någonting? Du kan låna mikrofonen. Ja. Kan du höja mig något? Hoppa upp med ett litet skutt. Nej, jag bara skojar. Jag skojar. Du behöver inte. Det var ett skämt. Alltså, här är ju det här är ju hedersmedlem av panelen. Ja. Nej, men så här var det. Jag var skulle på ett uppdrag. Håll närmare. Till Kramatorsk, skulle med en ambulans.
Och så får jag ett sms, det är lite dålig täckning från Johan här. Så frågar han så, har vi en båt? Har vi båtar? Vi måste ha båtar. Jag tänkte, herregud, vad är det som händer? Vi har inte tid med lite båtar. Egentligen kan vi bara ha med en från då fick jag uppfattningen, ja just det, Michel Son. Så det var bara för mig att vända tillbaks. Och vi började direkt med evakuera människor. Söka upp dem med just båtar och även djur. Så vi fick köra dem till, evakuera dem till lite säkrare ställen, till Mykolaiv till exempel. Så att vi hade fullt upp ett tag där. Och det var ju då, det här var ju under beskjutning också, eller? Yes, jajamän. Det får man inte glömma. Mm. Alltså det rensades ju ganska rejält med vattnet. Det har ju inte sjunkit bort helt, men vi har ju donerat massvis med, vi har besökt byar med vatten, jordbruksredskap och mat och ja, lakan, sängkläder och ja. Och jag vet att vi pratade tidigare och vattnet har ju sjunkit tillbaka, men det är ju inte så, det är ju också så att det behöver göras långsiktiga saker. Mm. Och där tänkte jag kanske Sofia har något att säga, för gammal svensk by ligger ju så inte nedanför dammen utan snarare vid dammreservoaren, eller det som var en dammreservoar. Hur är det i gammal svensk by och Smivka nu? Det är fruktansvärt, en enorm stank ifrån floden nu, svårt att vara ute för vattnet har sjunkit 14-15 meter. Det är också stor risk för jordras och sådana saker. Framförallt och det är bara vi vet ju i den här byn, men det är många byar uppströms också som är stor risk för ras. Brunnarna hade sinat och fick precis mest nu 5,5 meter. Än så länge finns det vatten. Och det är bara den här lilla byn. Det är ett enormt område. Det är både Zaporizjzja och Cherson som kommer att bli drabbade av det här. Och långsiktigt så är ju byborna och vi otroligt oroliga för alltså hela näringen med grönsaksodlingar kring Nova Kachovka distriktet och hela de här distrikten som har byggt upp, som just hade börjat liksom ta sig ordentligt, är ju bort sopet, för det kommer att kunna få igång bevattning kommer att vara 8-10 år bort, även om man skulle sätta igång nu. Och det här är en stor oro som vi har. Hur ska man kunna odla på ett bra sätt på de här? Som är väldigt, väldigt stor och viktig del av näringen här. Jag tror inte någon som alltså, när vi i Sverige har kraftverk, och då har jag mina rötter uppe i Norrland, då är det så här, en del av dem är ganska imponerande att titta på också. De är en tiondel i storlek av vad vi pratar om här. Det är jättelika dammar och det var ju då en sån som man sprängde. Och det är klart att det får enormt... Men lika mycket vatten som är hela Mälaren. Ja. Vi vill inte gärna tömma Mälaren, säger jag som bor i Stockholm. 18 kvadratkilometer med vatten. Det är bara som... Ja, och där har ju nu, jag förstår det som, att president Zelensky har satt ihop någon form av grupp. Och där faktiskt också Sverige kommer att delta, bland annat med Margot Wallström då, som också har jobbat tidigare med den här typen. Det var ju en damm som förstördes i, om jag minns rätt, land. Jag tror det var Bulgarien eller Rumänien för 15 år sedan. Och det var förstås en mindre katastrof än vad det här är. Men det finns erfarenhet. Sen är det inte så lätt att bara bygga tillbaka ett kraftverk. För det tar ju, som du säger, det tar ju några år att bygga. 56 när det var klart, det var 3 år innan man fyllt upp dammen. Och då var det inte lika mycket uppdämt ovanför heller. Så det är enormt mycket vatten som vi har samlats ihop. De var väldigt förtjusta i Sovjetunionen i de här stora dammbyggena. Jag har inte varit vid Kachovka, men jag har varit vid det som nu heter Samara inne i Ryssland. Och det är också en ganska stor damm. En hel stad var på botten och dränktes där. Och de alla fick flytta. Så att så är det. Ja, har du några synpunkter när det gäller Nova Kachovka? Donetsk ligger lite längre norrut och kanske inte lika berört. Nej, men jag menar, vad vi kan göra som organisation är faktiskt sprida sanningen om vad som händer. Mm. För ryska propaganda kan spridas även i Sverige. Och vi vill att våra röster ska höras högre. Och vi deltar i
så när det hände så deltog vi i en demonstration anordnades av Nordic Ukraine Forum. Och vi anordnade demonstrationer i Linköping också. Och just igår firade vi Ukrainas författningsdag. Och hade en stor demonstration i stan där vi pratade återigen om vad som hände i Novokakhovka som Rysslands terrorsbrott ett till tyvärr. Så. Det blir så konkret när en damm har sprängts, men det är klart att det är ju väldigt mycket konsekvenser också av kriget på många andra ställen. Så att vi får, det viktiga tror jag är med samordning och planering och vad som görs, vem som gör vad och sådär. Ja, nu det börjar dra ihop sig. Är det någon mer fråga från publiken innan vi avrundar? Nej? Ja, ja, varsågod. Helene Rolland heter jag. Jag är här med min kollega Noomi Eriksson från Försvarshistoriska museerna. Vi håller ju på att försöka, vi har ju samarbete med Ukraina. Vi gör utställningar om vad som händer där. Men också försöker förklara vad som händer i Sverige med all förändring som sker med försvarsuppbyggnad. Och en sak vi stannade till hos förut idag, att vi vill ju också försöka berätta om allt civilt engagemang som sker, för det här är ju också en fråga om hur det påverkar hela vårt samhälle, men också hur vi lär oss av Ukraina. Och vi har ju massor att lära oss av kulturarvsfrågorna, och vi skulle jättegärna vilja försöka bara få fånga upp allting som sker på något sätt. Jag vet inte riktigt hur än, vi är också mitt i en sån här förändringsprocess. Men att det här, alla de här civila initiativen är ju alldeles fantastiska. Så man blir tårig bara man står här. Jag har själv också varit i Ukraina i april. Jag är också, jag blir så berörd av allting. När man träffar människor inom kulturarvssektorn då, som vi gör, vilken enorm styrka, vilket mod och med en sån självklarhet. Alltså vi har, det är sådana förebilder. Jag vill bara säga det, att ni gör fantastiskt allihop. Ja, och Det område du jobbar med särskilt, det var någon som sa till mig att ja, nu skickar vi vapen och vi har utbildare som utbildar soldater och så vidare. Men om några år så kommer det vara Ukraina som utbildar våra soldater. Ja, och vi lär, och det, jag tror det är så viktigt också att man inte bara ska tänka att vi ger stöd och bistånd som till bara, att det är ju klart att det behövs, men att det sker på ett jämlikt sätt. På ett sätt som vi, där vi värderar liksom varandra på en jämlik nivå. För det är vi som kan lära oss. Jätteviktigt. Ja. Så vill jag bara säga att vi vill försöka dokumentera allt det här. Ja, så men vad bra. Vad bra att du tänker på det. Ja, vi är jättebra. Nej, men jag och Ellie har ju pratat om att skriva en bok. För att vi har varit med om någonting som jag aldrig trodde att vi skulle få vara med om. Och jag måste säga att min syn på volontärer, jag hade egentligen ingen syn på volontärer innan jag började med det här. Jag är festarrangör normalt sett. Och jag har kommit in i en helt ny värld. Men att när man ser medics och volontärer som jobbar och riskerar sina liv, framförallt svenskar som åker ner och är där i flera månader, då inser man, oj vilka hjältar det är. Det är verkligen häftigt att se. Verkligen, och det kan vi väl liksom ha som en liten avslutningsklämmar, och det kan vara om det är någon mer kommentar från, men utan civilsamhälle så skulle inte Sverige stå. Tänk, nu har vi starka myndigheter och kommuner och regioner och så i Sverige och staten och så, men det är ändå så, tänk er om över natten alla civilsamhällesorganisationer skulle förbjudas eller läggas ner eller så och försvinna. Och då tänk efter hur mycket ni påverkas i era liv. Vi har idrottsföreningarna, vi har kyrkorna, vi har förstås olika intresseorganisationer, fackföreningarna, partierna. Tänk om de bara ska försvinna. Så det är viktigt att vi fortsätter att jobba, och dessutom att man är flexibel och skapar organisationer som krävs nu, inte bara de som alltid har funnits. Har ni några kommentarer också till? Ja, bara lägga till att ja, vi har många historiska band, Sverige och Ukraina. Och nu har vi ännu fler mellan svenska och ukrainska civilsamhällen. Och jag hoppas att vi i framtiden ska bygga på dem. Som vårt samarbete som förstärks av vår nuvarande blågula synergi.
Jag tackar, vi tackar Sverige. Vi tackar det svenska civilsamhället och civila organisationer för ert hjälp är avgörande i allt ukrainare gör idag. Och imorgon, tänkte jag säga, Sofia ska också säga, men imorgon har vi en chans att träffa väldigt många från civilsamhället. Klockan 10 på Hästgatan 12, det är i backen upp där. Då blir det demonstration, det vill säga det är inte en demonstration som går omkring, utan det är ett appellmöte skulle jag vilja kalla det för på svenska. Men vi kommer att ha många talare som talar om ja, hur vi ska stötta Ukraina fortsättningsvis också. Så kom gärna då. Det blir, då kan ni träffa, då blir det lite grann som ett mingel också, höll jag på att säga. Men man kan träffa olika organisationer och intressenta. Sofia, du får som gotlänning här säga någonting till sist. Ja, men jag vill bara återupprepa att det är viktigt att jobba med små region till region och att civilsamhället är med, liksom med regionerna. Civilsamhället till civilsamhället. Och att vi bygger ut ifrån behoven i Ukraina och med Ukraina. Och jag vill tacka Ukraina och Ukrainas folk så mycket också för allt det har gett mig personligen, men också vår förening Gotland och Sverige. Det är fantastiskt att bygga de här broarna nu. Det är fantastiskt fint. Det har gett mig otroligt mycket. Jag vet, i morse när vi hade seminarium med ja, Sida och så vidare, då nämndes det faktiskt att Sverige ska få ansvar för just Kherson. Ja, eller hur? Praktiskt. Vi behöver inte flytta liksom. Skamma svensk by någonstans. Men vi får se hur det blir med det. Men jag tycker det man har pratat om Danmark ska ta Mikolajev. Det har jag hört redan tidigare. Och nu pratas det om att vi ska ta Kherson. Ja, vill du säga någonting avslutningsvis? Ja, absolut. Jag dels vill tacka er som har deltagit. Ja. Och jag tycker det som Pavlo sa, att det här är vår gemensamma styrka, att vi jobbar ihop och vi försöker jobba ännu mer ihop och jobba tillsammans och hitta de här broarna mellan varandra inom Sverige, men också mellan Sverige och Ukraina. Det blir jätteviktigt, både nu för att vinna kriget, men även efteråt när Ukraina ska återuppbyggas. Vi tar det som sista ordet här och sen kan vi ju prata lite efteråt också. Det är ju jätteroligt. Jag förstår att det är ganska tufft och varmt där nere. Det är inte som att alla vill sitta i solen idag precis. Men som sagt, vi fortsätter och vi ses imorgon klockan 10 också. Tack för idag. Dziękuję. Slava Ukraini! I'm going to go to the hospital.